Häng med. Vi lyfter en spelare mer än andra. Niklas Backman så här långt i säsongsinledningen. Väldigt bra. Följsam och kunna följa med löpningar som Husseins. Duktig på att tackla. Den är klockren, den här på Robin Söder. Härligt att se. Det kommer en längre passning. Inte bara skalla iväg den och gör det till en andra boll. Sätt ner den till din mittbackskollega Milosevic. Jättefint. Så... Take your time.